Så där, i den här uppgiften då ska jag ge förslag på 13 stycken tal som kan beskrivas med det här logogrammet. Och jag ska skriva talen i storleksordning och ringa in Q1, Q2, Q3. Jag tänkte börja att skissa lite grann på den här bilden här. Jag vet att minsta talet, det måste vara 30. Det här, det måste vara mitt Q1, så Q1 är lika med 65. Sen har jag medianen här vid 70, median. Sedan så har jag mitt Q3 här. Q3, och det är 80. Medianen brukar man ibland kalla för Q2, så det är den. Och här har jag mitt största värde och det är då 85. Så jag kan tänka mig då 13 stycken tal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 stycken positioner. Och här ska jag placera tal i storleksordning. Och det minsta talet ska vara 30. Det största talet ska vara 85. Och det mittersta talet som jag har då 1, 2, 3, 4, 5, 6 här har jag medianen. Där ska det vara 70. Och så sen hälften på där. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Här så ska vi ha 65. Och vi kan skriva där har vi 65 och här ska vi ha 80. Sådär. Sen är det bara att sätta ut vilka tal som jag vill här. Jag ska ha då medelvärdet av de här två talen är 65, så absolut enklast. Det jag gör är att jag skriver 65 där och 65 där. Medelvärdet av de där två talen är ju 65. Ett annat sätt är att tänka att ja, men jag sätter det här som 79 och det där som 81. Medelvärdet av de där två talen, ja, det är ju 80. Och så sen så tar jag ett valfritt tal här som är större än 30 men mindre än 65. Ja, vi kan ta 50. Och här då kan vi ta 67 och 69. Där kan vi ta 71 och 76. Och där tar vi 83. Så då har jag mina tal klara. Så då skriver jag dem. 30, 50, 65, 65, 67, 69, 70. Jag skulle ringa in någonting, va? Ringa in Q1, Q2, Q3. Så då ringar vi in Q2 här. 71, 76, 79, 81, 83 och 85. Och Q1 är lika med 65. Q2 var lika med 70. Och Q3 var lika med 80. Sådär.